God morgon. Det är den 22 december och idag ska vi fira jul. Därför att vi har tänkt att dra, men vi vet inte var än. Vi styrde upp en julafton här för våra nära och kära. För att vi skulle ner till våran buss. Men nu vet jag tusan hur det blir helt enkelt. Va? Ta det som det kommer. Vi tar det som det kommer. Hallå. Vill du komma och säga hej till YouTube? Har en lite spännande vinkel idag. Nice, vad berättar du nu då? Nu berättar jag att vi styrde upp en liten julafton idag. Ah. Här hemma med våra nära och kära. Mm. Du, jag håller på med lite julgodis här borta. Mm. Det är kladdigt godis, men det går bra. Det är kladdigt, det går bra. Julmusik har vi glömt. It's beginning to look like Christmas. Det löser ju dem, såklart. Kul, jag ska klä på mig. Alltså jag måste bara säga att sist jag filmade mig själv i handduk på det här viset för några veckor sedan, då publicerade jag alltså en video där jag satt och visade hela liksom härligheten. Jag satt på huk och liksom och märkte inte det när jag redigerade. Så när den hade legat uppe typ 10 minuter, det var redan några tusen var det som hade sett videon. Då fick jag så här kommentarer om det och bara shit! Vi laddade upp den igen. Men jag bjuder på det. Va? Kul för er. Kul för er som lyckades se. Min snippa. Gud vad det är bak mot ljus. Sa du att du skulle visa kläderna för... Vilket väder det är. Har du sett George? Ja. Jag måste kasta på drarna. Den är stor, bebis. Jättestor. Hej! Välkommen till vår nya video. Och nu är det jul. Och en hund här. Här. Vill du kolla vad jag kan göra? Vi vill bara säga god jul och... Välkommen till vår video. Ser du väl? Vad står det heta? God jul, Sixten. Jag sliter alltså och slår i barnens kroppsdelar. Vad kan man ge till den som har allt? En kroppsdel från... Oj, vad smutsig kameran var. En kroppsdel från någon man älskar. Oj! Här kommer en god jul! Hon ska inte överleva. Hon ska inte överleva. God jul! Visst att han var uppe? Han är egentligen inte bonde, va? Vi har blivit inkallad på möte på toan här. Vi har ju då ingen tomte, för det är bara den 22. Så tomten kommer ju förmodligen inte hitta hit idag. Han har ju andra grejer idag, eller hur? Jo. Vad är planen? Det här är planen. Vi tänker gå runt med den här. Mm. Ute? Ja, ute och springa bland buskar och så. Då kommer de... Vilka då? Tomten! Nej! Nej! Det där ser ut... Det är två! Ja, det kanske är de... Det kanske är tomtens nissar! Typ så. Mm. Eller något sånt. Då kommer vi... Så kommer de faktiskt säga. Hedda, ja. Tänker du då? Ja, det var det planen. Ja, bara den här liksom. Det var därför vi skulle gå in hit och prata om det. Absolut, det låter som en jättebra plan. Ja, men då måste jag och Sixten gå och fixa. Ja, ska du ha lite tomteluvor och sånt eller? Ja. Mm. Kan du hjälpa oss? Mm. Men du, har ni ätit? Ja, vi har ätit. Jag ser näsborrarna fladdra. Sixten har inte ätit, när han ljuger då ser den ut så här. Jag har ätit! Jag har inte. Ja, men då måste ju... Oj! Vi kom till nissar! Där ute! Kom till nissar ut nu!
Du må redan förstå vad du i din julklapp ska få. Öppna upp, testa, dra igång en lå. Oj, oj, oj. Fattar jag annars om det inte är så här? Ja, han har pyntat med lite attiraljer så att det skulle bli så här. Det är därför det tog så jäkla tid. Hej då! Hej då! Hej då! Tack så mycket! Hej då! Oj, oj, oj! Oj, oj, oj! Åh, herregud, kolla bakom! Nej, vad snygg! Okay. Det här är fina fester. Astrid, det var min tur! Astrid, det var min tur! Här, titta då! Robin, du ska hitta tillsammans. Alltså, den är för... Vänta, får jag se på den där lite? Ja, det där har ni. Tack allihopa! Varsågod! I know one that's gonna like this one. Hur går det här? Jo, det går jättebra. Var ni det barn? Sixten, är du där? Hej! Går du att köra bak hela den här lite? Men ändå effektivt alltså, och dela. Jag kommer lite musik. Jag tycker det är lite juligt. Ja, titta där. Det är lite juligt. Lite juligt, mysa ihop så här. Och... Ja. Visst, vad har du i pannan, Sixten? En present. Du är en present till den? Okej. Okay. Okay. Då stänger vi här. Och din knära. Det gick. Det känns väldigt roligt, framförallt för att vi ska fira jul för andra dagen i rad. Precis. Fast med en ny familj, det är jättekul. Mm. Det ska bli roligt. Men häng med för fira jul. This way. Nu hade jag varit taggad. Då hade stressen varit noll. Hej då! We are at the Swedish Airport Arlanda. In på ett hotell på Arlanda. Planen från början var ju att dra ner till våran buss, såklart. Och våra vänner som skulle vara vid våran buss. Men det är 13 grader och inte särskilt nice i Italien. Så de har ju givetvis dragit därifrån. Ja, såklart. Såklart, fattar vi. Vi känner inte riktigt för att åka ner dit. Det hade vi ju lätt gjort om Martin och Rebecca och Lisa och Chris var där. Mm. Men nu så här, vi har inte lust att göra det här själva bara. Då kände vi snarare att vi ville åka till dem, dit de är på Teneriffa. Börja kolla massa hus och hyra, eller någon cool båt, eller någon, så här, någon husbil eller buss eller vad som helst. Det finns ingenting. Alla vill resa nu. Mm. Så det var så här, antingen en sunkig lägenhet, eller en lyxvilla. För 39 000 per natt. Och det går ju inte. Men nu är vi på Arlanda och bara kollar någon annanstans då, om det inte finns där. Nej, men då kände vi så här, men det kanske är meningen. Det var vi har fan varit med folk nonstop i flera månader. Jobbat ihjäl oss, aldrig vilat.
Ja, hitta en resa bara. Så vi ska liksom åka på en resa till Mexiko. Och det är så jävla typiskt oss också. Och bara, ja, det är mycket. Skönt. Och så värme. Så tanken på att vara kvar på campingen nu över jul och invänta min operation typ skulle det bli. Mm. Och bara sitta och vänta på att det ska ringa. När vi redan har firat jul med alla och försökt beta av allting. Alltså det går ju inte. Så vi bara, vi åker dit, vi kan åka då. Så tänkte vi bara att vi skulle åka till Arlanda och bara, ja, var ska vi åka? Men så hittade vi då en resa till Mexiko. Mm. Så nu. Tequila. Tequila, tequila, nej, Shakira. Tequila, Shakira. Var det någon ifrån? Spanien. Kanada, tror jag. Nej. Spanska. Ja, det gör hon ju. Ja, så nu står vi på en toalett på ett hotellrum på Arlanda. Terminal 5 är precis här utanför. Ja, vem visste? Who knew? Ja. Det är kul då. Kul att leva med mig. Va? Ja, där. Vi ska upp. Klockan 3. Tidigt. Klockan 3. Det är snart. Mm. Så vi går och lägger oss och ses vi imorgon. Ska vi åka? Kan du ställa det som att du står under mina händer? Och lägga bak? Ja, och sen när du trar ner händerna. Så går du ner så? Helt och hållet, eller ska det vara stötvis här? Som en sån här, vi ska åka. Som jag trycker ner dig. Ska åka, flygplan. Och så blir jag ett flygplan när jag gör så. Så jag åker. Och så en liten promelle. Vi ska åka. God morgon. Det är klockan 3 på morgonen. Ni är pigga, är ni? Oh. Det är lite spännande att gå upp så här på natten ju. Eller hur? Jag är svintrött. Är du det? Ja. Men det är nice, vi kan sova på plan. Och jag vespar. Vad sa du? Vespar. Vespar du precis? Ja, man gör ju det när man är trött. Vespning. Trött vespning. Nu är vi i Amsterdam. Vi har liksom checkat in online på hela resan. Det var så här total. Han som fixade våra boarding pass i Sverige kunde inte skriva ut boarding pass på till det här flyget från Amsterdam till USA. Så då skulle vi bara söka upp eller liksom leta upp gaten och så skulle vi få ett boarding pass här. Please have your boarding pass and passport open at the photograph page ready for inspection. Och när jag kommer fram så bara, nej men då visar det sig att planet är så overbooked, fullbokat. Och vi har hamnat på någon slags väntelista för att ens komma på planet. För att vi var incheckade men hade inga boarding pass. Får de ens sälja fler biljetter än vad det finns säten på planet? Det är ju orimligt. Då vet man ju i princip att det kommer att krångla. Att bara en av er kan åka. Nu sitter vi och avvaktar för att se om alltså 3 personer inte dyker upp till flyget så att vi får plats. Troligt. Snälla, kan bara 3 personer inte dyka upp. Vi kommer. Vad fan är det? Måste vi nästan springa på planet, Hedda? Sir, you've been selected for a small security check.
This one I give. Vi selected for small security check. Okay. Yes, you can follow my colleague. Okay. Yes. Följ med där. Merry Christmas. Thank you. Your fourth Earth name. You're selected for an extra security check. The rest is so. Okay. Alltså sån här, jag hade så gärna tagit den här kontrollen istället för Robin. För han blir så stressad av det här. Det är så synd om Robin, han bara står där så här. Åh, jag önskar så mycket att jag hade fått den istället. Och jag vet inte om jag skrattar. Det är lite gulligt. Tur att han inte var 20. Det är tur att de inte kollar vad du har uppstoppat i rumpan. Ja, verkligen. Nu är allt bra och vi är på planet. Vilken jäkla stress. Så nu... stressa ner. In America. The U.S. Nu ska barnen inte sitta bredvid, eller vi ska inte sitta bredvid barnen. Det är så skitjobbigt. Den här videon är i samarbete med Next Story. Passande nog. För att vi har ju rest nu. Och vad gör man när man reser? Jo, lyssna på ljudböcker. Vad gör vi när vi åker i bussen? Lyssnar på ljudböcker. Lyssnar på ljudböcker. Alltså jag vet inte hur mycket ljudböcker jag har lyssnat igenom i mitt liv. När jag dammsuger, när jag går på promenad, när jag åker bil, alltså jämt. Jag har fått ett erbjudande att dela med mig av, så att om ni följer min länk så får man som ny medlem 45 dagars gratis lyssning. Det hinner man ju lätt. 1, 2, 3 böcker på tips. Jag tänkte berätta vad jag lyssnar på just nu. Superspännande. Ska jag börja med att berätta vad ni lyssnar på? Framförallt så lyssnar ju vi på, när vi ska gå och lägga oss, på olika så här guidade godnattsagor. Det är genialiskt. Det är som guidad avslappning fast för barn i barnformat. Mm. Jag går upp till pappa. Jag kommer sen. Den som vi främst lyssnar på när de ska sova är Kaninen som så gärna ville somna. Det är typ den kändaste så här guidad avslappningsboken. Men med en liten twist. De sjunger den. Den är superfin, verkligen. Men jag vill gärna tipsa om vad jag läser just nu. Läser, lyssnar. Och, nämligen, ni vet det här fallet på Hästgården. Det har nyligen släppts en serie som är baserad på den här händelsen. Och jag har snöat in mig totalt. För er som inte är insatt i det här fallet. Det handlar ju då om en man som äger en hästgård. Och lurar unga tjejer till hans gård och sexuellt utnyttjar dem när de har flyttat dit och jobbar där och blir lovade guld och gröna skogar, de ska bli proffs och de ska komma med i stjärnlaget och så vidare. Jag ska läsa en del som står här i beskrivningen som fick mig att bara, jag måste läsa den här. Okej, så här. Anna Bolin var bara 14 år när hon själv föll offer för mannen som lovade att göra henne till stjärnryttare. Det hände aldrig. Istället fick de 4 barn tillsammans. Också nu när jag har sett serien och läst på massor. Jag har till och med letat upp den här originaldokumentären från 90-talet. När de försöker att rentvå hans namn. Och nu lyssnar jag alltså på familjernas berättelser. Ah, helt galet intressant. Min nästa bok som jag tänkt lyssna på. Heter, som jag också har tvingat Robin att börja lyssna på nu för att han har lyssnat klart på sin, heter
sex substanser som förändrar ditt liv. Alltså den här boken handlar om så här, hormoner och så här, dopamin, serotonin, så här, substanser som påverkar hur vi mår. Den handlar om hur man kan optimera signalsubstanserna, vad man kan göra för att alla de här ska bara funka tillsammans och funka på topp. Alltså den här meningen, till alla som längtar efter att känna sig höga på livet på riktigt. Den är skriven av en av Sveriges mest framgångsrika internationella föreläsare som har gjort en resa från att vara väldigt deprimerad till att ha tagit sig ur den här depressionen och föreläser om den resan, och det här är typ den mest bokade föreläsningen i Sverige inom det ämnet. I alla fall, den längtar jag efter att läsa. Om ni också är sugna på att höra någon av de här böckerna eller någon annan bok, det finns hur mycket som helst, så klicka er ner i länken i profilen och bara anmäl er till 45 dagar gratis. Man kan också ha liksom familjeabonnemang och flera inlogg så att vi alla kan lyssna samtidigt. Suveränt! Välkomna till Mexico! Vi har alltså hamnat i Mexiko och Playa del Carmen, som är en liten stad längs med stranden i östra Mexiko. Alltså, vi älskar Mexiko redan. Det är så mycket energi och så mycket liv och färg och musik. Jag vill typ aldrig åka härifrån. Det är verkligen som man ser på film. Så här, Mexiko, mexikanska filmer. De har vi sett, det tycker jag. Vi längtar så mycket efter att upptäcka mer av Mexiko. Bara, vi ska åka på diverse utflykter, vi ska snorkla. Vi ska äta gott, vi ska sova gott, vi ska vila. Det är vår största utmaning, att vila, eller hur? Ja, verkligen. Det är vi inte bra på. Vi är inte bra på det. Men vi behöver. Oj, smurf! Du skyller mig en läsk, eller vad säger jag? Du får inte prata nu. Det blir jättesvårt när jag ska spela in en video. Amalia. Kallar du mig för Amalia precis? Ja, men man måste säga namn. Ja. Vi har varit här några dagar nu, men första dagarna så låg vi sjuka. Vi turades om att ligga sjuka, jag och Robin, som tur var egentligen. Så att inte båda blev sjuka samtidigt. Första dagarna var det också regn här. Hur ska vi beskriva resan? Vi har lyckats hamna på typ reservplatser på varenda flyg, vilket har gjort att vi har typ knappt kommit med. Varje flyg har de så här skakat på huvudet och bara... Det här sätter tydligen flygbolag i system, att de säljer fler biljetter än vad det finns stolar. Så fler passagerare än platser, för att försäkra sig om någon inte kommer, om någon blir sjuk och så vidare, så åker de inte med tomma platser. För att det är billigare för flygbolag att betala tillbaka de som inte kom med flyget än att åka med tomma platser. Hur sjukt att man ens får göra så, att det ens är lagligt, eller hur? Mm. Det är helt galet, och vi har typ fått alla de platserna. Men det är verkligen så här, ni kanske kommer med eller så kommer ni inte med. Vi har så här fått springa på varenda flyg typ. Och du blev stannad också. Randomly checked. Resan har verkligen varit kaos. Men så himla värt, eller hur hörni? Ja, vi säger hej då här. Nästa video kommer på torsdag. Nej, det vet jag inte faktiskt. Va? Det kan vi inte lova. Du har sagt att varje torsdag så kommer en video. Ibland är det söndagar, ibland är det torsdagar. Tack snälla för att ni har tittat på den här videon. Supporta oss gärna genom att lämna en liten tummen upp. 10 000 likes. Oj, det är väldigt mycket. 10 000 likes. Ja, det satsar vi på. Det satsar vi på. Då kan vi göra... Satsar högt. Då kan vi göra en challenge. Okej. Okay. Ni får se vilken challenge det blir. 16 killar en challenge. Om vi får 10 000 likes. 5 000 eller 10 000. Okej, okay, det är lite... Eller 100. Man får välja lite. 100, 5 eller 10. Det är liksom...
Up to you. 900 för att... 900 likes, okej. Jag är 9 år. Vi ses om en vecka och glöm inte att trycka på länken i beskrivningen om ni vill ta del av 45 dagars gratis lyssning på Next Story. Next Story. Så värt. Hej då!